börja sätta ihop den här då. Kolven. Rengjord. Nya ringar. Den är klar. Sätta in. Jag har rengjort alla packningsytor. Men vi börjar med att sätta dit kolven. Den är faktiskt märkt. Så ni kan se det där. In står det. Den ska alltså vara mot insuget. Så vi sätter vi dit den här då. Jag glömde någonting. Kör lite. Istället för olja så använder jag så här ett slags fett som man sätter ihop motorer med. Och varför det då? Jo, därför att om man inte startar på en gång motorn, så smörjer det här mycket längre än olja. Ska vi få dit knastret, kolvringsknaster. Och de här, de är jävla skitjobbiga. Pain in the ass to få dit. Speciellt när du har pinbultar i vägen. Jag provade att ta bort dem, men de satt så in i helvete så jag sket i det. Knastret på andra sidan, det satte jag in när kolven var lös. Då var det ju ganska enkelt. För du vill ju inte tappa ner den här in i vevhuset. Jag fick dit knastret. Men det var inte lätt inte. Jag vill trä på cylindern då. Först sätter vi kolvringarna så att inte kolvringsskapen är som bredvid varann. Förlorar lite kompression. Nu har vi skruvat in kolvringsskapen, eller kolvringsskapen. Smörjer in den här. Det här är mest för att kolvringarna inte ska flytta på sig så mycket. De håller på att fibbla med dem. Och du behöver ingen kolvringskompressor på de här motorerna. För att cylindern är fasad i nederkant.
Så då styr han in korringarna på kolven. Så behöver vi ingen korringskompressor. Vi sätter på den här cylindern. Men vi börjar med packning. Packning. Kan det vara den? Ser ut som det. Finns inte så mycket annat att välja på. Kedjan här inne också. Och kolven. Så. Grisar in cylindern lite. Vi kör på den här då. Ska vi dra in kedjan först kanske? Eller samtidigt. Med sträckan. Så vi ska ha en kedja in där. Och vi ska ha en sträckare. Och en kolv, så jag kan fiska upp den här. Ja, smidigt att få in kolven när du har en fasad kant. Så. Kan vi torka bort det överflödiga här. Så vi får dit den där kedjeste. Så. Den är toppen då. Oh, toppluxpackning. Det är en fördel. Det är tajt alltså.
är så jävla tajt. Ska jag vända på motorn? Vad är resten kvar då? Nu måste jag faktiskt kolla på vilken märkning vevaxeln ska stå. Det fanns flera olika märkningar. Så jag måste veta vilken av dem som används när de här två märkningarna är jämst med toppen här. T ska det vara på. Svängen ska vara på T. Då ska det vara här uppe i linje. Ska vi se här. En kuggfel tror jag. Ja, precis. Där då. Perfekt. Där ska den vara. Det här överfallet är märkt faktiskt med ett EX för exhaust.
JH vet jag inte vad det står för. Men EH, exhaust, alltså avgas. Eftersom jag har fyra brickor också så förmodar jag att de brickorna här till topplocksmuttrarna. Det är kullager här uppe så det behöver ju inga glidsmörjning. Jag sprutar lite olja med oljekannan på dem innan jag sätter på själva topplocket eller ventilkåpan. Topplocket har jag rensat dit. Pucko. Kan vi dubbelkolla? Där är en linje. T. Japp. Perfekt. Ventilerna är justerade. Det ska vara. Sätter på tillkoppa. Jag får glömma någonting. Jag måste ju dra toppen. Så det är bara att ta bort ventilkåpan igen. Ja, det var det nu. Då var den klar. Förutom att jag ska sätta tillbaka oljepluggen och så fylla på olja igen. Annars så var det färdigt. Ny förgasare. Vi får se hur det funkar. Köp på eBay. Men just det, den är inte klar för jag ska ju fixa kicken i kåpan också. Men den är klar att lyfta ner från bänken efter jag fyllt olja i den. Så är det. Så jag ska dra dit pluggen och fylla på lite olja. Och sen lyfta ner den så får jag ta upp kåpan här så ska vi se om det går att fixa den där kicken. Ja, kicken var ju inget större problem. Det är alltså torrt som fnöske här. Det är så torrt ute så att det, när du försöker kicka så ska den här snurra det här. Men det är så torrt ute så han drar den i sidled och så slår han fast. Fy fan. Inte en knutta smörj med det. Här får jag smörja upp det här. Då kommer det börja funka sen. Det är inget större problem. Vad gjorde jag med brickan nu? Och där. Där är det brickan.